svenska uppställningen då med Blackstenius, Aslani Hurtig, Andersson, Seger, Bennison, Glas, Eriksson, Sembrant, Ilestedt, Lindahl. Någonting specifikt du tänker på här? Ja, men det är intressant. Rytting Kaneryd kliver av till förmån för Hanna Glas jämfört med Jorge-matchen. Och det är säkert för att Sverige vill ha en mer defensiv balans på den kanten. Just att McCabe, som är storstjärnan nummer 11 som vi ser här, kommer spela på den kanten. Irländska uppställningen då, två spelare framförallt som vi ska ta och titta lite extra på, nummer 14 Payne och naturligtvis också den stora stjärnan nummer 11 McCabe. McCabe, framförallt fasta situationer, vänsterfoten, men också Payne. Gerhardsson sa det, det är viktigt för Sverige att ta bort den högsta spelaren. Just Payne kommer löpa väldigt mycket. Sembrant kommer få brottas en hel del med henne i mittförsvaret. Se till att inte få fast bollen så Irland får andas. Domarna från Rumänien, Dumitrescu, Iugulescu, Tepusa och Tertelac. Caroline Seger är lagkapten och gör idag, hör här, sin 229 landskamp. Respekt. Respekt. Jag brukar prata om det varje landskamp. Det känns som att man får dubbelt antal landskamp för att spela så många gånger har spelat. Det är makalöst. Det är makalöst. Ska komma ihåg att Caroline Seger spelade heller inte föregående match mot Irland, utan då spelade Angeldal i den rollen. Det kommer betyda en del. Även om Angeldal är duktig så är Seger ändå skicklig på att styra tempot i matchen. Och det kommer behövas idag. Sverige alltså med en trebackslinje med Eriksson, Sembrant och Ilestedt. Snacka om världsspelare på positionerna i försvaret. Det är intressant, vi har ju pratat mycket om offensiven, vilken konkurrens det är. Det är det fortfarande, men nu när Sembrant kommer tillbaka, ja, då är det ju något helt annat även i mittförsvaret. Därför är det intressant att ha alla de här tre på planen samtidigt. Ilestedt har gjort en enormt bra säsong. Spelar ordinarie PSG varje minut. Man har sett också hur man har växt i landslaget. Magdalena Eriksson med sin ledare, med sina ledaregenskaper. Och då Sembrant tillbaka som kanske har varit en genomgående bästa försvaren under ett antal år i Sverige. Att notera är också att Ilestedt kliver ut till höger i trebackslinjen och spelar centralt mot Jorgen. Säkert någonting med egenskaper att göra. Ett att McCabe finns här, Ilestedt kan stänga igen matchen, eller den kanten ihop med Hanna Glas. Men sen också att Sembrant med sin skicklighet centralt som hon brukar spela. Och Hedvig Lindahl inleder alltså i det svenska målet. Och det är ganska anmärkningsvärt när det handlar om hennes statistik, för hon har inte spelat på lång tid i klubblaget. Nej. 17 oktober var det vi fick fram senast de spelade i Atletico Madrid senast. Och det är klart att det är inte bra. Samtidigt, är det någon som kan klara det så är det målvakter. Krävs kanske inte lika mycket av de här snabba besluten som krävs för utespelarna. Sembrant. Eriksson faller långt ner i det irländska laget här. Ja, de gör det. Viktigt att Sverige är noggranna. De lämnar mycket ytor, det svenska laget. Bra uppspel rakt upp i mitten. Tycker de ska fortsätta sätta in bollar där. Våga det. Det gör inget om man tappar bollen emellanåt och vinner tillbaka den. Precis som Daniel var inne på i ritet innan den här matchen. Aslani kommer en djupledsboll till Blackstenius. Flera svenskar fyller på in i straffområdet och det är en ganska lurig boll. Det är därför målvakten Brosnan. Intressant att se här hur många svenska spelare som fyller på i de första anfallen. Det är bra löpning av Blackstenius. Hon
Backsinic har sin tydliga roll i det här spelet. Gerhardsson var inne på det också. Tryck ner, måste ha mycket djupledslöpningar så att det inte blir för trångt att spela. Det visar Backsinic ju direkt med sin löpning att hon vill gå i djupled. Sullivan. Bennison. Aslani. Glas tillbaka till Aslani som är så bra när de får vända upp på det här sättet. Missar dock där i passningen. Men det är annars ett läge som Sverige vill ha. En rättvänd Aslani. Det är intressant att se Aslani också som har varit en hel del skadad. Inte fått så mycket matchtid, men den här matchbilden att Sverige vill hitta in på den offensiva mittfältsrollen som hon har där. Det borde passa henne. Sett henne i spel mycket idag på svara Aslani. Är du överraskad över att Bennison startar? Hon är den naturliga ersättaren för Angeldal när Angeldal inte har spelat. Det har vi sett tidigare också när landslaget har varit igång att när inte Angeldal spelar, då är det Bennison, för hon är duktig på att hitta den här fickan som de vill åt. Alltså hitta ytan mellan motståndarens mittfält och backlinje. Den söker hon väldigt mycket, så jag tror att de vill ha den rollen och då är Bennison naturlig ersättare. Hoppig. Bennison till seger. Förlänger direkt ut på kanten mot Eriksson. Aslani. Och när det handlar om fysiskt spel, närkampsspel, där är Irland väl så bra som Sverige. Här gäller det också tålamod i matchen, för de kommer tröttna. De kommer jobba oerhört hårt, för de jobbar oerhört hårt. Det kommer ihåg sedan den första matchen. Men det gör också att det kommer öppna upp sig ytor, för Sverige är bollskickligare. Men det gäller att vara noggranna i den här speluppbyggnaden, för Sverige tar ganska stora risker. Flyttar upp Bilestedt, Magdalena Eriksson ganska högt upp i planen och ligger kvar med Seger och Sembrant centralt. Skulle Sverige tappa bollen, då finns det stora risker för ett omställningsspel från Irland. O'Sullivan som spelar i North Carolina. Irland får med sig en frispark. Mm. En intressant detalj i Irland, just McCabe nummer 11 längst ner i bildkant som går omkring med Hanna Glas. Får se sen när jag kommer ur, zoomar ut lite. Som nummer 11 som ni ser där nere. Hon har en väldigt hög utgångsposition, den stora stjärnan. Där har vi henne i bild. Så hon trycker högt upp och kommer trycka ner Hanna Glas i Ilestedt. Högre utgångsposition än vad är normalt vana att se henne. Bra läst där också i Irland. Yta finns på vänsterkanten och det är just McCabe som får bollen. Kanske kommer ett inlägg och här brukar Irland alltså vara framgångsrik. Det kommer också ett bra inlägg där mot nummer 10 O'Sullivan. Mm. Inte dumt, inte illa här utav Irland. Nej, så länge de kommer att orka fylla på så här så måste Sverige vara noggranna. Jättebra försvarsspel John Andersson att hon tar den här löpningen in. Ser att det här kommer hända, vi ser tempoökningen. Sembrant och Eriksson, viktigt att hålla koll på alla spelare i boxen och inte bli bolltittare. Bra gjort John Andersson. Det som är intressant med det här sättet att spela som Sverige ställer upp i år med trebackslinjen, det är inte bara de här tre som spelar där, utan det är att Sverige får en väldigt stor bredd på John Andersson och Hanna Glas som drar isär Irland. Vilket gör att det öppnar upp ytor centralt i planen, så kan Sverige ha snabba spelvändningar, använda John Andersson, Hanna Glas, vända kant, då kommer det öppna upp sig centralt också. Så det kommer bli svårt för Irland att stå emot där och både kunna stänga yttre korridorer men också centralt i planen. Om Sverige gör det rätt. Hurtig som är modig i den där
när kampen får med sig en frispark. Och bryter mönstret Lina Hurtig. Rätt spektakulär. Sevärd spelare. Glas. Det är en av flera spelare för övrigt som håller till i Juventus. Tänkte du säga någonting, Marcus? Ja, enda utmaning med Hurtig i den där rollen, det är ju att hon kan bli lite avskuren. Att hon inte kommer med så mycket spelet som man behöver henne. Just att det är trångt i just den delen av planen. Nu har hon i alla fall bollen. Hon får med sig en frispark. Och fasta situationer som här brukar vara högintressant att se Sverige när det är en frispark ungefär i den här situationen. Sverige har av tradition under de senaste åren gjort en rad mål när det handlar om hörner, frisparkar. Har ju mängder utav spelare som är bra i luftrummet. Ja, och nu alltså Amanda Ilestedt, Linda Sembrant, Magdalena Eriksson, Hurtig, de där fyra. Där ska Sverige kunna skapa målchanser. Sembrant, Hurtig, Ilestedt uppe. Ilestedt vid den bortre positionen längst bort. Till höger här i bildkant. Nummer 13 kommer säkert komma smygandes. Frispark utan för Irland. Något hårt slagen. Lite för djup, lite för brant. Ja, tajmingen satt inte riktigt. De var lite sega i starten också, svenska spelarna. Slani kunde väntat lite till. Just när man slår kantfrisparkarna så handlar det väldigt mycket om timing. Låta spelarna hinna få upp farten men ändå inte springa in offsiden. Stämmer inte riktigt än. Bennison. Ilestedt, nummer 13 här. Som till vardags spelar i Paris Saint-Germain. När bollen går mot Hurtig såg inte riktigt att den kom bakom henne. Ilestedt, intressant. Hon har fått en nyckelposition i klubblaget PSG. Gör det väldigt, väldigt bra där. Ja, hon spelar helt ordinarie. Gör det bra. Jag har sett Champions League-matcherna. Och det har verkligen syns på hennes utveckling i landslaget också. Vissa utmaningar i passningsspelet emellan blir lite hetsig i passningsspelet. Men rent försvarsmässigt och den utvecklingen hon har haft sista året har varit väldigt, väldigt intressant att se. Seger. Bennison ville för en stund ha bollen centralt. Istället en djupledsboll där. Så är det en rad fåglar där faktiskt på planen som också håller till nära spelarna och ställer till det. Jag tycker det är en roll som John Andersson kan ta ändå oftare som hon gör där. Ta djupledslöpningarna. Hon är så löpstark, har snabbheten. Då kan hon också dra isär motståndaren. Behöver inte alltid vara forwards eller central mittfältare som går utan dra isär motståndaren genom att hon tar den här löpningen. Då kommer hon öppna upp för många andra. Starkt utav Seger. Klok boll in centralt. Bennison då rättvänd. Hurtig går i djupled. Bennison har skaffat sig ett skottläge. Text där utav Quinn. Och det är ett gult kort. Matchens första varning. Och det är en svensk spelare som blir varnad. Hon tvekar lite, Anna Bennison, i första läget. Om hon ska ta med bollen framåt, sen tänker hon att hon ska spela. Och sen tar hon avslutet lite för sent, men tycker ändå rätt att ta avslutet. Sen absolut, hon glider in i Sullivan. Är det där ju roligt? Ja, det gör det. Anna Bennison, som är en av flera spelare i den här truppen, som inte spelar frekvent från start i sina respektive klubblag. Vera Pau. Som är förbundskapten då för Irland.
Och nu hennes landslag har gjort det väldigt bra här i kvalet. Och Irland är en utmanare att ta andra platsen bakom Sverige. För Sverige är fortsatt stor favorit till att vinna den här gruppen. Och så är hon upp igen, så kommer det bli fortsatt spel. Skönt att se att det inte var någon större skada. Ilestedt. Glas. Ett organiserat, kompakt Irland. Det där blir alldeles för enkelt. Det är lätt att läsa som försvarare när första löpningen kommer på backstenen. Så att de måste hitta alternativ och inte bara spela en raka in på djupet. Utan det måste bli några spelvändningar först. Det måste bli hög bolltempo. Annars kommer irländskarna kunna försvara sig på ett enkelt sätt. Bennison, spelbar. Svag boll därifrån Glas. Stacky. Seger. Här har ju Sverige haft bollen nu vid en rad tillfällen här under de första 13 minuterna lite drygt. Vad vill du att Sverige ska hitta på? Jag vill att de ska fortsätta göra som Hanna Glas har gjort några gånger. De slår den diagonala passningen från Hanna Glas in på fötterna på Hurtig och Stina Blackstenius. Hitta in med den passningen diagonalt, alltså från kanten in på fötter. Därifrån komma med fart eller vända spelet. Inte bli för raka på en kant och fastna på den kanten, för då kommer irländskarna kunna ha väldigt mycket spelare i den ytan, kunna försvara sig ganska enkelt. Ilestedt, Glas, Bennison. Sen Sverige kan byta kant här istället, en djupledsboll, bra sådan till Blackstenius, målvakten kommer ut Brosnan. Annars fanns det 2-3 svenskor som var bra placerade på andra kanten, men Blackstenius där med den där djupledsaktionen. Ja, det är en jättebra passning av Caroline Seger. Men ni ser, det är väldigt mycket spel i Irland. Nu slår hon med så bra kvalitet så det är nästan som hon hinner fram. Då såg vi också John Andersson inne på straffpunkten, var redo att slå in den här som Blackstenius hade hunnit upp den. Men annars håller jag med dig, Chris. Titta vändningsspelet. Blackstenius nu mer i Arsenal. Har gjort det bra i Arsenal, kommit in och spelat en hel del också. Trodde eventuellt att hon skulle kunna ha utmaningar att komma in, men Jonas Eidevall som är tränare i Arsenal har satsat på henne direkt och gett henne förtroende. Det är väldigt bra för svenska landslaget. Har ju flera bra alternativ i klubblaget i offensiv väg i Arsenal. Ja, speciellt den Miedema som Sverige kommer stöta på i sommar i enslutspelet i gruppspelet. Som var så bra i EM 2017 när Nederländerna vann finalen sevärd sådan mot Danmark. Gerhardsson i samspråk där med spelare. Tror du att han är nöjd med första kvarten? Jag tror att han är nöjd utifrån positionsmässigt hur de ligger i planen. Jag tror inte han är så nöjd med offensiven. Jag tycker de har slagit en hel del passningar som inte har hittat rätt adress. Inte riktigt hittat flytet i spelet. Inte tempot, men återigen, det handlar också om tålamod för irländskarna. Gör ett hårt jobb här första. Kommer att orka göra det i 60 minuter ungefär. Och det har vi sagt vid många tillfällen när vi pratar om det svenska landslaget. Att ha tålamod så kommer resultatet i andra halvlek. Mycket värre om man skulle släppa Payne till exempel i en kontring och släppa in 1-0. Då ger man mycket kraft till irländskarna. Så det är viktigt här att hålla balansen. Göra rätt saker. Man kan sätta ändå högre bolltempo tycker jag. Ändå mer vändningar, ändå mer hitta in, tillbaka, vänd ut. Det är lite enkelspårigt på en kant. Fastnade det där svenska spelet. Ilestedt. Till Glas. Seger. Här har för Glas inget understöd i Irland. Se om hon kan utmana och gå förbi. Gör så när det. Ilestedt igen. Kommer kanske lyftningen ifrån Glas. Seger. Bennison.
Klok boll in. Ilestedt därefter mot Blackstenius. McCabe. Och framförallt hos Sullivan. Han är en skön ledare hos Sullivan. Payne. En av de där spelarna att se upp för. McCabe mot Payne. Ja, de har tre spelare som har utmärkt sig i offensiven. Det är även nummer 10 också, O'Sullivan. O'Sullivan som stod för den där fina tunneln för en stund sedan. Bennison hade chansen att gå framåt där. Ilestedt. Aslani. Seger. Det är lugn där. Ilestedt. Bra till Bennison, djupledsmål och 3-1 till Blackstenius. Inspelet kommer där undan utav Irland. Det här är bra. Det här är bra. Aslani, ganska frustrerad. Jag satt och tittade på honom. Hon har inte kommit med i spelet. Istället väljer hon flytta över här. Överetablerad på den kanten. Han har glaslåren på ett tillslag. Istället för att använda två. Pang får en tempoväxling. Och då kommer Sverige igenom. Det måste ske mer. Använda ett tillslag när läget väl finns. Eriksson. Blackstenius. Så har vi matchens första hörna. Och Sverige är på väg in i den här matchen offensivt sett. Det har varit lite bättre under de senaste sekvenserna när vi har spelat snart 20 minuter. Det är väl ganska typiskt att Aslani blir inblandad där och har inte varit inblandad så mycket. Men det finns kvalitet. Hon är klok när hon har bollen i fötterna. Så hon behöver komma in i den här matchen. Andra bollen går till Sverige. Det är ett superläge där för Caroline Seger till trasslad situation. Ja, det där är ett mycket öppet läge för Caroline Seger. Ja, men det är nästan omöjligt att försvara sig mot Sverige med de här huvudspelarna i den här ytan. Just Ilestedt är nästan alltid först i den där hörnet av målområdet. Blackstenius mot O'Sullivan. Och så breddar då Glas ut på högerkanten. Andersson likaså på vänsterkanten. Seger. Aslani med en djupledsboll där mot Bennison. Bra kommunikation, försvar och målvakt där. Brosnan som hela tiden är på tårna. Målvakten Brosnan som till vardags spelar i Everton. Är då lagkamrat med till exempel Hanna Bennison. Skickligt gjort av Aslani att vända upp på ett och sätta in den. Okej, det lyckas inte den här gången. Men det gör att försvararen nästa gång vet att den där bollen kan komma. Kanske man tar en halv meter eller en meter extra och ger det utrymme framför dem. Hurtig kommer ifrån offside. Den 54:e landskampen för Hurtig. 18 mål har det blivit för Juventus-spelaren i landslaget. Och Sullivan. Payne. Sembrant. Ja, det är fräckt. Bollen är över linjen. Hon har kvalitet. Hon är inte rädd för att utmana. Nej, Sverige behöver vara lite varsamma med just McCabe som flyttar upp, som jag var inne på. Också ganska central i anfallsspelet, vilket gör att Glas har ingen på sin kant.
Men däremot blir det ganska många spelare för Benningsson och Seger hålla reda på. Det behöver Aslani droppa ner och göra jobbet defensivt. Annars får Sullivan mycket tid som hon fick i det här anfallet. Och då kan det bli lite jobbigt. Sembrant. Bra. Benningsson. Men direkt när det blir närkampsspel så är Irland starkt. Genast där med en två, ibland tre spelare mot bollhållaren, den svenska. Ja, de vet att de vill ha in bollen där. Samtidigt dålig touch av Benningsson, för det är bra läge. Jag tycker passningen är helt rätt. Det gör ingenting att tappa bollen där ibland. Sverige ligger helt på rätt sida och kan sätta tryck. Så Sverige kan sätta press här då. Och då erövra bollen. Quinn. Och Eriksson. Klok boll. Benningsson fanns med också spelbar centralt, men det kommer en knuff därifrån Blackstenius och det är dömt frispark i Irland. Ser här att det är flera ändå som tar löpningar. Benningsson vill ha bollen centralt och så två spelare som går i djupled där, Hurting och så då en knuffandes Blackstenius. Aslani, Eriksson. Rätt tänkt. Glas var spelbar ute på högerkanten och hon brukar ju slå bollarna precis. Magdalena Eriksson. Seger. Finns det läge på Aslani? Där ja. Får också bollen. Aslani kan lägga den i djupled. Det är en perfekt slagen boll till John Andersson. Inåt bakåt, där kommer Hurtig. Och Sverige har nu skapat två kvalificerade målchanser i den här matchen. Seger i samband med hörnan och Hurtig här. Ja, men här har vi precis det vi pratar om. Hitta en vändning, inte Seger. Hitta en diagonala passning till Aslani. John Andersson drar iväg. Det här är ett mönsteranfall. Och där är Hurtig tung att möta, även om hon inte riktigt kommer över bollen. Men framförallt anfallet innan. Hittar den där diagonala passningen på Aslanis fötter, då skapas det lägen. John Andersson som har gestikulerat en hel del här under de inledande knappa 25 minuterna. För hon är hela tiden på språng, hela tiden spelbar, vill ha boll. Ofta ett tecken på att du har självförtroende. Ja, men verkligen. Och jag förstår den också, för spelet blir väldigt mycket höger på högerkanten och då blir ju också Aslani lite utanför spelet i och med att hon utgår mycket på vänstersidan i det svenska mittfältspelet. Så jag förstår att Jonna Andersson och Aslani försöker locka till sig bollarna. Sembrant. Missförstånd där mellan Benningsson och Glas. Stämmer inte riktigt där. Mustaki. Vi ser om Sverige kan kontra då. Benningsson. Mot Hurtig. Viktig detalj för en spelare som Anna Benningsson. Hon har hittat helt okej positioner. Haft en hel del dåliga touchar. Inte riktigt stämt i kroppen, motoriken. Att hon fortsätter vilja ha bollen. Att hon inte backar undan nu, gömmer sig i spelet. Utan hon fortsätter begära bollen, fortsätter spela. Jobba på, kommer in i den här matchen. För positionerna finns där.
farten finns där, viljan finns där, men just nu stämmer inte spelet för henne. Men viktigt för Sverige att de fortsätter begära bollen, för det kommer upp ytor åt de andra. Sullivan. Seger som fortsätter att vinna närkamper. Aslani ut till Jon Andersson. Det går genast Blackstenius in centralt och gör sig spelbar. Sämre passning just från Blackstenius. Payne. Tycker det är lite synd att inte Sverige går mer i djupled när de vinner tillbaka bollen på mitt plan. Varför? Jo, det finns det ytor för Blackstenius. Hon är snabbare än irländskarna och målet som Sverige gjorde i förra mötet tillkom ju just på det sättet. Jag ser att det blir några tempoväxlingar framöver. Ja, Irland har kommit helt rätt in i den här matchen. Ja, man ligger bra. Det man kan förvänta sig. Försvara på ett bra sätt. Det är en förväntad matchbild. Däremot så har de väldigt lite offensivt, så det känns inte direkt oroligt på det sättet. Men jobbar hårt. Eriksson. Kommer den där bollen mot Blackstenius. Bennison därefter. Seger. Och Ilestedt. Oj, vad hon ville ha den här bollen. Aslani blev frustrerad när den inte kom till henne. Eriksson. Andersson. Bra. Ja, Bennison. Bra att Bennison och Aslani ibland droppar ner bredvid Seger. För det gör att mittfältet i Irland måste kliva fram. Då öppnar upp hål bakom dem. Så att de inte blir för stationära i de här ytorna. Seger. Det går vad boll där till Glas. Många svenskor fyller på in i straffområdet. Brosnan boxar ut. Andra bollen kommer ut där till Quinn. Eriksson. Mm. Och när det blir inläggssituationer, då brukar Sverige vara, som sagt, vara framgångsrikt. Ja, bra ut till Brosnan att komma ut där och vinna den, för Hurtig var där. Bra tålamod i spelet utav Sverige där. Där fanns det lugnet. Flytta in den, sätta in den centralt, kommer ut igen. Även om inte vändningsspelare var med, så bra tålamod. Irländskarna får jobba hårt i sidled. Bra. Aslani, se om hon kan sätta fart. Hade läge att tempoväxla där för att ge sig själv några meters yta. Aslani med den där skarvningen mot Blackstenius. Mm, som sagt var, Sverige är lite på gång i anfallsspelet. Det känns som om Sverige är något hetare nu. Glas. Missförstånd mellan henne och Blackstenius. Ja, men det tycker jag Blackstenius ska ställa upp för Glas och väggspelet. Den är tydlig att den ska komma där. Lite aggressivare nu också svenskorna som vinner tillbaka boll direkt. Bennison med det där inlägget är intressant. Där borta fanns Hurtig, andra bollen till Aslani. Andersson, nästa inlägg. Och det blir till en passning mot Bennison som kastar sig och offrar sig, men irländskan är starkare. Undanrensning nästan i panik där utav Irland. Som sagt var, Sverige har ökat tempot nu. Mycket mer diagonala passningar i svenska laget. Jon Andersson satte en passning. Ilestedt satte en diagonal. Då blir det svårare att försvara sig. Man inte blir rak i passningsspelet hela tiden. Glas. Seger. Glas. Bennison, där vänder hon. Det är elegant, det är tjusigt, det är vackert. Ribban är Sveriges i särklass bästa anfall. Och det är ett klappspel. Få tillslag, mängder av löpningar. Strålande.
Det är precis det där vi vill se. Den diagonala passningen från Seger. Och där ser vi Bennisons teknik fortsätta begära bollen. Andersson. 1-0 hänger i luften nu. Andersson då med ett inlägg. Där är Hurtig. Vaket också utav fyran Quinn. Nästa anfallsvåg Sverige. Aslani släpper till Hurtig. Vad hittar hon på? Har med sig Seger. Bennisson finns till höger. Förlänger till Glas. Som kan utmana, inget understöd. Bra inläggsläge. Inlägget kommer där också. Andra bollen till Magdalena Eriksson. Sverige fyller på med mängder av spelare in i straffområdet. Och en rensning igen ifrån Irland. Ja, det är en väldigt bra sekvens av Sverige. Hela det här spelet. Där kommer den diagonala passningen. Det är där jag pratar om. Bennisson, fortsätt våga spela. Fortsätt våga vända och fortsätt begär bollen. Då har hon den där skickligheten och löpningen är ju perfekt utav Slani. Ja, riktigt, riktigt bra anfall utav Sverige. Det där vill vi se mer utav. Ja, hon trodde nog på mål där. Att döma av kroppsspråket när vi har en irländska som har ont. De senaste minuterna, så mycket mer är det sevärda. Ja, jättebra. Det ser också ut och väldigt roligt när de spelar fotboll i Sverige. När man ser den här ute. Många som vill ha bollen. Mycket skarvar. Nu när de hittar in centralt, Hurtig börjar bli delaktig. Jag skulle vilja ha här, ser vi en gång till. Den diagonala passningen in, den är svår att försvara. Vändning, sätter den på nästa. Ja, det där är fotbollsgodis. Hanna Glas ska utmana nummer 18, Mustaki, vänsterbacken. Gång på gång. Hon hamnar på hälarna, chansbryter. Så petar hon bollen tidigt, Hanna Glas. Så kommer hon springa förbi Mustaki här ut på högerkanten oftare. Ja, det där är en väldigt intressant detalj, för hon går helhjärtat in i närkampen och riskerar en hel del. Ja, hon står på hälarna och chansbryter gång på gång. Glas har fastnat på henne och inte riktigt slått den tillräckligt tidigt för att gå förbi. Men hon kommer gå förbi om hon vill. Om hon fortsätter prova. O'Sullivan. Djupledsboll mot en offside-stående Payne som därmed inte väljer att springa i djupledet. För nytillkomna tittare, VM-kval alltså, Sverige mot Irland. En poäng för Sverige här ikväll och Sverige är VM-klart. Sverige ska ju senare det här kalenderåret, när de har bestämt i sommar, juli månad, spela EM-slutspelet. Sveriges Television och TV4 sänder. Seger. Jag tycker passningen är rätt. Det är ingen fara. Sverige ligger rätt. Helt okej att tappa den där. Ta Seger. Glas. Sverige kan byta kant av Ilestedt. Sembrant. Aslani. Som hon gestikulerar. Bennisson med den där skarvningen mot Blackstenius. Hon är offside. Hon är offside. Det borde vara en stilstudie nu på Aslani. Hon är nästan arg över att hon inte får bollen. Ja, men det som är bra med det här, att hon gestikulerar så mycket som hon gör, det är att de andra spelarna börjar söka sig mot, för de tror hon kommer få den. Och vips, öppnar upp sig ytor runt omkring. Och så kommer den diagonala passningen igen. Vi har pratat om det tidigare också, att det är rörlighet i fotboll när du inte har boll i AO. Men det är också synkade löpningar nu ifrån flera svenskor som gör att det blir jobbigare och jobbigare för Irland. Jag tycker framförallt Bennisson och Slanis rörelsemönster börjar likna någonting intressant. Just i förhållande till varandra som är inne på. Glas. Så man kan slå en crossboll här. Ja. Jag tänkte på John Andersson på andra sidan. Kanske till och med att de får bollen till slut. Finn mot Andersson. Där är Blackstenius. Här och för Sveriges del. Blackstenius vänder. Andersson med ett inlägg. Nej, ett inspel. Klokt sådant till Aslani. Irländsker i vägen igen. Och en undanrensning till. Och ska Sverige få med sig ett ledningsmål här innan vi går till halvtidsvila. Sembrant. Andersson. Aslani. Bennisson. Seger. Även om hon misslyckas emellanåt, Bennisson, jag vill att hon fortsätter. Ja, men just det. Begär bollen. Fortsätt visa att hon ska ha den. Och det gör hon nu också. Hon spelar med svår
hög svårighetsgrad, men när hon lyckas det blir det målchanser. Ilestedt. Eriksson. Bennison. Viktigt att kliva fram där Magdalena Eriksson stänger den där ytan. För vinner Irland den där måste hela svenska laget jobba hem. Nu kliver hon in, vinner den och så får Sverige behålla anfallet. Blackstenius. Ja, hon tar sig förbi. Blackstenius. Vad blir det? Hörna eller inspark? Assisterande domaren visar hörna. Huvuddomaren visar irländsk boll. Ja, bra gjort av huvuddomaren. Hon står närmast och koll på den där. Jag tror det är helt korrekt. Det här är bra gjort av Jonna Andersson att hitta in på den där, att hon inte slår den blint utan hittar en bra passning och också värderat upp Blackstenius och vända tillbaka. Bäst i Irland första halvlek och Sullivan nummer 10. Både arbetsmässigt men också att hon hela tiden vill ha bollen och gör någonting konstruktivt med den. Viktigt för Irland. Jag är uppe på 93 landskampen nu, nummer 10 O'Sullivan. Där är hon stark, McCabe. Riktigt stark. Uttagen i säsongens lag alltså i fjol, 61 landskampen för Arsenal-spelaren. 13 mål har det blivit i landslaget. Ja, bra att hon kan hamna med högerfoten i det här läget. I Sveriges grupp spelas mötet nu parallellt med den här matchen. Finland mot Georgien. Är i detta nu slut. 6-0 för Finland. Allanen, Summanen, Engman, Summanen igen och Daniel som målskyttar där för Finland. Ett självmål inåt bakåt. Andra bollen kommer till Sverige. Ilestedt. Glas. Och ny frispark för Irland. När vi passerat 40 minuter. Ja, det blir svårt för svenska, får vi se där igen. När Irland får då ett avslut på mål och det är just McCabe som gör det skickligt. Men högerfoten är inte hennes bästa fot. Den ska inte för Lindahl. Aslani ska med sig en frispark. Får det inte. Eriksson. Bennison, Aslani. Glas kan gå i djupled. Aslani kanske kan utmana. Bollen istället mot Glas. Inåt bakåt där är Ilestedt. Som kan fylla på nu in i straffområdet. Glas. Undan utav Mustaki. Ja, det är bra utav Sverige igen. Fem spelare i offensiv straffområde. Synd att Glas får in den där passningen. Fastnar Mustaki.
Claes. Mycket spel på den här kanten. Ilestedt. McCabe. Kommer Irland faktiskt med en 2-3 spelare in på offensiv planhalva här. Bör vara irländsk frispark. Kommer till och med att bli en varning. En andra svensk sådan, Magdalena Eriksson. Ja, en taktisk frispark. Hon måste ta den. Det är ett farligt läge och det är precis det som kan hända när Sverige blir offensiva. Så jag tycker att den är korrekt att ta ut av Magdalena Eriksson. Får stopp på det där anfallet. En viss irritation faktiskt mot den rumänska domaren, inte minst från Aslani som sprang länge efter huvuddomaren när hon inte fick med sig en frispark tidigare. Nej, hon kanske skulle ha haft den, men just i den här situationen så fanns det inget att diskutera. Återigen och Sullivan som är inblandad. Ja, hon har varit bra i den första halvleken, nummer 10 Irland som håller ihop laget. En detalj, varje gång de får frispark Irland, lägg märke till hur lång tid de tar på sig, drar ner på tempot. McCabe, ja, inlägg då att vänta. Bra inlägg mot Payne, andra bollen kommer ut till O'Sullivan. Vad hittar hon på då? Inåt bakåt, där finns medspelaren med och är ett utmärkt skottläge. Och det som händer, det är att det är Irland som tar ledningen i den 44:e matchminuten. Irland tar ledningen. McCabe med det där skottet. Eller styrningen. Vi ska se hur det går till. Men det är Irland som tar ledningen. Har ni sett? Du är inne på det. Det här är ju anledningen att de tar tid på sig. Flytta upp mycket spelare. Kommer med bra fart. Tar kampen. Och sen är det ju en spelare Sverige inte ska släppa i skottsektorn. Och det är McCabe med vänsterfoten. Ja, hon skjuter där och den tar sannolikt på en svenska. Vi tittar på det igen. Och Sullivan, McCabe och så då skottet. Och så styrs det mycket riktigt där på en svenska och ställer Lindahl helt och hållet. Omöjligt för henne i målet. 1-0 för Irland. Ja, 1-0 för Irland. Jag skulle vilja se den första situationen, för jag tycker det finns en misstänkt offside-läge när inlägget kommer på den irländskan som går upp i luftduellen. Men målet är godkänt. Inget gör åt. Inte var. Inte så mycket vi kan säga om det. Kanske någonting de kommer att kolla på i halvtidspausen om huruvida det var offside när bollen kommer i första momentet in. Det är i alla fall godkänt och det är storstjärnan McCabe som tituleras målet, får det, och det är McCabe som är på framfart här. Dribblar framgångsrikt. Ska hon skjuta därifrån? Ja, det gör hon. Och det här, det är minst sagt en kalldusch. Offside, titta här nu. Ja, den är oerhört svår att avgöra just när bollen slås. Titeln, den har lämnat några meter där. Ja, den är oerhört, det är marginellt verkligen. Där hade vi behövt var och lite färgade linjer och se det där. Men det finns en misstänkt position, absolut. Det är minst en minut som återstår här i den första halvleken. Intressant att se hur Sverige reagerar på det här nu. Det här är de inte vana med. Ligga under på hemmaplan. Är inte vana att släppa in mål nästan överhuvudtaget. Släppa in ett mål tidigare i det här VM-kvalet. Det gäller att hantera situationen. Jag tycker prestationen var ganska bra stora delar av första halvlek. Det gäller att fortsätta. Hålla uppe tempot. Man kände energinivån direkt i irländska laget höjdes. Glas med det där inlägget. Brosnan kommer ut, tvekar. Väljer att stanna kvar och det är irländsk boll. Och vi kommer att ha 1-0 för Irland när vi sammanfattar den första halvleken. Och det är nästan tyst uppe på läktarplats. Ja, vi sammanfattar den första halvleken, för nu kommer signalen. 1-0 för Irland. Ja, det är inte alls logiskt i den här matchen. Sverige tycker jag börjar lite knackigt, missar en hel del passningar. Men sen jobbat sig in i den här matchen. Jag tycker Sverige stundtals har varit riktigt bra. Kanske inte skapat riktigt de här 100% chanserna. Men spelmässigt har de gjort väldigt mycket rätt. Det handlar om att fortsätta nu tro på den här matchplanen. Sen, okej, det är lite otur att det händer som det händer vid målet.
som kan hända i fotboll. Nu gäller det bara att lägga det bakom sig, fortsätta enligt matchplan, då kommer Sverige göra mål i andra halvlek. Ja, välkomna tillbaka då till kommentatorsposition. Sverige mot grönklädda Irland är 0-1 sett ur ett svenskt perspektiv efter den första halvleken. När den andra ska till att börja, matchens enda målskytt har ni där i bild, nummer 11, Katie McCabe. Hon har varit bra i den första halvleken, men framförallt så är det nummer 10, O'Sullivan, som får beröm från oss här uppe på kommentatorsposition. Inga förändringar i det svenska laget inför den andra halvleken. Nej, inte än. Det kommer naturligtvis komma snart om det här resultatet står sig. Nu handlar det mer om att fortsätta göra de sakerna Sverige gjorde den sista, precis innan målet, 10-minutersperioden innan där, då gjorde Sverige mycket bra saker. Kan de hitta tillbaka till det, fortsätta trycka på, så kommer det här inte, kommer det här resultatet inte stå sig. Ett annorlunda läge för Sverige, underläge på hemmaplan, men också ett intressant läge, för nu ska vi se hur Sverige agerar fortsättningsvis. Definitivt, det är ett annorlunda, och det annorlunda läget där Sverige inte har varit speciellt ofta. Haft stor framgång under lång period, släppt in väldigt lite mål. Nu får vi se här. Det är klart att vi vill att de ska vända det här, men anta utmaningen. Och som Marcus var inne på tidigare, blott andra målet som Sverige släpper in här i VM-kvalet. Släppte in ett mål på hemmaplan mot Finland i 2-1-segern. Ja, det här var inte mycket att göra åt, för då Hedvig Lindahl som står idag. Också en korrigering jag ska göra, som sa att hon stod i oktober senast. Vi kollade upp och fick lite information. Hon stod senast i mars mot Rayo Vallecano i Spanien. Så hon har inte varit helt utan klubblagsmatcher. Vi har spelat vid få tillfällen och var chanslös i samband med Irlands ledningsmål. Irland som också får med sig en frispark. Sverige har kvar att möta Finland borta i VM-kvalet. Och en poäng räcker alltså här för att Sverige ska vara klart för VM-slutspelet 2023. Ja, det är bra att hon säger till, för de tar lång tid på sig i samband med varenda situation. Så var också fallet i den första halvleken, och det är helt rätt av den rumänska domaren. Det som är jobbigt för Sverige också i det här baklängesmålet. Ett är ju att få baklängesmålet, men det är också energin det ger till Irland. Jag tycker att de såg sliten ut. Fanns ytor. Men som spelare så reagerar man ju naturligtvis och börjar tro på någonting på ett helt annat sätt efter att få med sig det målet. Hur länge tror du att han, alltså förbundskaptenen, ger spelarna ute på planen förtroende här i den andra halvleken innan det kommer förändringar? Ja, man tjatar ofta, men det är den där 60 minuten, 15 minuter in vill man gärna ge in i andra halvleken innan det börjar komma byten, när det börjar bli trötta ben. Jag skulle tro att det är där någonstans. Mustaki, som gör sin andra landskamp, slår den där bollen mot Payne. Men bara till Lindahl. Ja, just Mustakis. Jag var inne på det första halvlek. Nummer 18 i bild där. Henne skulle jag vilja se att Sverige utmanar mer. För jag tycker hennes försvarsspel är väldigt chansartat. Där är det klart. Rytting Kaneryd som spelar på Hanna Glas position. Och Georgien kan ju vara intressant om Sverige blir mer offensiva i balansen. Rolfe och Angeldal får instruktioner. Berättar Janne. Kanske är det de två som är på väg in om en stund. Se om de här spelarna tar då chansen här. Nu de som är på planen för Sverige. Ilestedt. Glas med det där inlägget. Andra bollen kommer ut till Jon Andersson. Eriksson. Där borta är Hurtig. Bollen studsar mot Glas. Utmanar mot McCabe. Seger. Ilestedt. Ja,
Persson nickar. Aslani skyndar dit. Söker en hörna som hon inte får med sig. Ja, från den här positionen jag står så var den där så klart ut och skulle varit en hörna. Viktigt nu för Sverige när inläggen kommer att man har en timingen och kylan så att man gör det synkat. När inläggen kommer då måste spelarna vara på väg in, de måste komma med fart, det måste vara mycket spel i offensivt straffområde. Andersson. Snyggt. Läckert. Tjusigt. Inlägget kommer där. Och det är dömt irländsk frispark för den där knuffen ifrån, jag tror det var Hurtig. Som är lite för ivrig. Men delikatessen här, kolla. Ja, det där är riktigt, riktigt hög nivå. Oerhört skickligt utav Andersson. Också bra kvalitet på inlägget. Men hon spelar med ett självförtroende. Jag tycker det märks i, inte bara i den här matchen. Hon är inne i ett stim just nu. Jag håller med. Jag tror också att den här flytten som är klar hem till Hammarby efter sommaren betyder mycket. Hon vet var hon ska ta vägen. Hon vet att det finns det i framtiden. Så det, ja, jag tycker också det lyser om det. Jag skulle gärna se att Sverige använder henne ändå mer. Och som sagt, djupledsspelet med hennes fart. Aslani. Ytterligare en spelare som kan användas mer. Hon ser ju pigg ut, vill verkligen ha boll. Nästan så att hon överarbetar. Just Aslani som vinner den här närkampen. Är stark också i löpningen. Aslani med den här bollen in och där i Brosnan. Ja, som sagt var, mer på Aslani. Hon ska vara den som till mångt och mycket visar vägen i offensiven. Kolla på hennes viljeinsats här. Ja, jättebra. Jag tycker att svenskarna är för sena inne. Jag tycker Blackstenius och Hurtig har ett uppdrag här. Det var in mot första stolpen. Det tar för lång tid att hinna in i den här boxen när hon kommer loss. Jag ser också på Hurtigs reaktion efteråt. Hon tittar upp i luften. De vet om att den där första stolpen skulle de ha haft. Andersson bryter. Pain. McCabe inåt bakåt finns Pain med. Det här kan bli någonting för Irland som får med sig sin första hörna i matchen. 1-1 i hörner. Bra position utav Ilestedt där. Ni ser McCabe och Sullivan. Där är det kvalitet de där två spelarna. Inåt bakåt med den här hörnan. McCabe igen. Sverige gör sig redo för ett par byten. Jag tycker att Sverige har börjat lite stressat i andra halvlek. Kommer till inlägg som är svåra att slå, som blir lite lyrer in. Inte alls det här spelet centralt i planen i början av andra halvlek, utan lite mer chansbollar in i offensivt straffområde. Det kommer inte gynna Sverige, utan fortsätta variera. Bennison. Där ja. Blackstenius. Eriksson. Hurtig. Bra
bollmottagning får genast två irländska emot sig. Som sagt var, de är starka i närkantsspelet. Vill gärna göra det trångt där. Så att det blir fysiskt spel den här gången. Var det Connolly, Brighton-spelaren, som vann närkampen. Gerhardsson, förbundskaptenen, som ropar lira höger. Sembrant. Glas. Ilestedt till Eriksson. Andersson är spelbar ute på andra kanten. Glas, vad hittar hon på inåt bakåt? Finns spelare med? Det fanns framförallt Blackstenius. Men det måste gå en aning fortare. Så snabbt de ställer om och organiserar sig här i Irland i dömt hörna för Sverige. Förra hörnan blev riktigt, riktigt farlig när första bytet ska genomföras. Jag måste bara prata om släppet Bennison gör där. Det är oerhört smart att kunna ha full koll på att de släpper den passningen till Anna Glas. Sembrant är det som utgår. Men hon har inte ersatts ännu. Nu, först nu, så springer Fridolina Rolfö in. Nummer 18 där, till vardags i Barcelona. 64:e landskampen, 22 mål har hon gjort i landslaget. Och det här är ett byte som uppskattas av publiken. Och då Bennison också ut, Angeldal kommer att ersätta. Ja, det var ett fint släpp som hon gjorde där, Bennison. Som har gjort ett par fina individuella prestationer i matchen. Och så då in med Manchester City-spelaren Filippa Angeldal, 27:e landskampen. Hon gör många mål i landslaget. 8 stycken på 26 landskamper inför dagens match. Imponerande. Ja, det är väldigt offensiv i sin roll i landslaget. Vi tittar på honom. Hörnan kommer här. Bra slagen igen. Angeldal är där och stör. Ja, lite otajmat byte tycker jag när Sembrant, när Sverige har hörna med Sembrants huvudspel. Ligger under med 1-0. Den kan det vara svårt att tajma, men jag hade hellre sett den på planen just över hörna. Angeldal. Angeldal som alltså gjorde 3 mål mot Georgien, och jag vet inte hur, han hade ett antal assist också i den matchen. Är skicklig i sista tredjedelen. Just att komma in släpande in offensivt straffområde. Hamnar oftast på straffområdeslinjen. Bra avslut. Nu 2 bra fötter i Angeldal och Rolf inne. Eriksson. Angeldal. Som är kreativ. Som kan hitta de där öppnande passningarna. Blackstenius, andra bollen kommer ut till Aslani. Och Brosnan hinner inte upp den där bollen. Det är dömt hörna då för Sverige. Tredje ordningen. Ja, det är en rejäl smäll där också, Blackstenius, men ingenting fult. Fortsätt du. Nej, men jag gillar att hon går in i kampen. Hon tar kampen med Brosnan i målet. Vilket gör att bollen dimper ner och Sverige kan vinna andra bollen. Det är modigt att gå in där, för hon vet att hon kommer få en rejäl smäll. Entusiastisk hemmapublik just nu i Göteborg. Aslani. Rolfe. Mycket mer aktiv förbundskapten nu också i Sverige. Gerhardsson hörs en hel del här i öppningen av den andra halvleken. Eriksson. Ilestedt. Och det är nästan så att Sverige har en tvåbackslinje just nu. Bollen in mot Brosnan som är säker där i luftrummet. Ja, men det är som du säger. Sverige går ner på en fyrbackslinje, men de trycker upp Hanna Glas och John Andersson väldigt högt upp på kanterna. Vi ser det i den här bilden. John Andersson nederkant och Hanna Glas högst upp.
Sen faller Angeldal ner och droppar ner lite bredvid Seger, vilket gör att hon kan få ner boll rättvänd. Sverige spelar med en kvadrat mellan Seger, Angeldal, Eriksson och Ylestedt. Klokt beslut av Glas. Angeldal. Andersson. Jag har inte sett så mycket av Lina Hurtig i den här matchen. Ja, men det blir ju ganska isolerad och ser nästan lite frustrerad ut emellan. Och just att det är så trångt där inne. Hon behöver ju mycket yta. När hon har bollen vid fötterna blir hon hamnar rättvänd och går förbi motståndaren med hög fart. Det finns inte den ytan, utan hennes spel blir ju i offensiv straffområde när nickduellerna kommer. Det är där hon ska spela. Då får hon inte söka sig ut på kanten för mycket som hon gör nu. Jag skulle vilja ha henne mer centralt. Angeldal. Nästa boll då ut till Glas. Rolfö. Ja, det där går också. Rolfö med den där djuphetsbollen till Angeldal. Ja då, bra. Det är andra ribbträffen för Sverige i matchen. Ja, det är inhopparna som sätter fart på spelet här. Magdalena Eriksson med det där inlägget. Brosnan tvekar en aning. Inlägget för hårt. Ja, det var väldigt nära igen ett svenskt mål. Här ser vi roll för styrka just att vända upp kraftfull. Och så har hon den skickliga blicken för spelet att hon kan sätta in den sista passningen. Och Angeldal drar den där bara mot målet. En bra räddning. Det är riktigt bra träff som hon får där, Angeldal. Seger. Och Irland har under den senaste tiden varit ett mardrömsmotstånd för Sverige. Bara titta på U21-herrarna som förlorade återigen mot Irland. Men det är jobbigt lag att möta, just att de är så intensiva. Får de det här lilla flytet med sig, ja, det blir det jobbigt. Och Aslani fortsätter att utmana, drar också på sig en hel del markering. Aslani igen, kan spela tillbaka men då istället själv, gör det där läckert, sevärt. Publiken gillar det där, djupledsboll mot en offside-stående Andersson var det. Ja, bra gjort med fel val, Hurtig hade ett jätteläge. Seger, svårt släpp, försökte klacka den här bollen. Angeldal, distinkta passningar. Stämmer inte riktigt för Hanna Glas i den här matchen. Nej, jag tycker att hon har haft lite problem här med tunneln från Aslan. Vi tittar på den först, njuter lite. Ja, hon är en lirare. Ja, tunneln måste man alltid uppskatta. Ja, så är det. Dömt frispark för Irland. Du var inne på Hanna Glas. Tycker Hanna Glas tar lite lång tid med honom med sig. Tar för lång tid på sig med bollen. Beslutsfattandet behöver gå snabbare på henne. Så speciellt första halvlek tycker jag att hon hade ett antal situationer där hon kunde leverera mycket snabbare. Hon gjorde det någon gång på ett tillslag och då öppnade det upp sig. Det är en spelare på som spelar på väldigt hög nivå i Bayern München som vi har höga krav på. Och passningsspelet har inte riktigt suttit där på det sättet vi förväntar oss. Vi väntar på att Rytting Kanerin eventuellt ska komma in. Så har gjort två stycken byten och det är fortsatt 1-0 för Irland som tar lång tid på oss här. Så domaren ska låsa för det där, eller om det kommer att bli så att det blir en varning, rättare sagt. McCabe, ja, läckert. Skaffar hon sig ett skottläge kanske? McCabe, på egen hand, meddragen, straffspark, frågetecken. Nej, säger huvuddomaren. Ja, hon är bra den här McCabe. Skulle det där ha varit en straffspark? Spelet går vidare. Angeldal. Irland för en gång skulle inte helt samlat. Se om Sverige kan sätta fart då. Eriksson. John Andersson. Eriksson, Seger. Angeldal. Blackstenius. Glas provar skott. Och så har vi den där situationen som var för en liten stund sedan. Se om de har fått ordning på det här i kontrollrummet. Kolla.
och gör det väldigt bra med Cave. Sätter fart, håller farten i löpningen. Jag tycker att det finns absolut en kontakt som kommer i ryggen på McCabe från Hanna Glas, men ser ni den situationen? Min spontana var att det där var straff. Men ser det så här, det är inte jättemycket kontakt, men knuffen kommer i ryggen. Så det hade mycket väl faktiskt kunnat bli en straff mot Sverige. Hade varit axel mot axel, inga problem, men nu kommer den lite snett bakifrån. En spelare som kommer i fart och tappar lätt balansen. Sen är inte kontakten jättestor. Men Cave har full koll på att den där tacklingen kommer att komma också. Angeldal. Mustaki. Ilestedt. Ja, det finns en spänning just nu i matchen. Irland alltså mycket nära en straffspark för att sen kunna utöka till 2-0. Sverige underläge alltså när det är 25 minuter kvar. Seger. Angeldal, lyftning emot Blackstenius, undan där utav Quinn. Nummer 4 Quinn, 6 Connolly, riktigt bra i närkampsspelet och i spelet i luftrummet. De båda försvararna i Irland. Aslani mot O'Sullivan. Ja, du har rätt det där med att det är en viss frustration i Sverige. När de har förlorat en del närkamper så är det en rad spelare som spelar oschysst och drar på sig frisparkar. Ja, och Sullivan och Aslani har haft ett par duster. De har haft en del dialog under den här matchen också. Inte helt överens alltid. Det som blir viktigt är att det är helt okej att sätta in lite längre bollar för Sverige mot Hurtig framför allt. De kommer att vinna mycket där inne i offensivt straffområde. Andra bollspelet blir viktigt. För Irland står enkelt att vinna där med O'Sullivan framförallt och sätta tillbaka den och sätta ner den på Sveriges planhalva. Då blir Sverige långt och det blir jobbigt att spela så. Så viktigt, ska den långa bollen sättas in i straffområdet, då måste mittfältet trycka på och vinna andra bollen. Då kommer Sverige skapa tryck. Ilestedt. Blackstenius. Andersson, trångt är det. Angeldal. Och det blir kanske till ett läge för Blackstenius. Så har den irländska som ligger ner och har riktigt ont utanför bild. Ja, den kommer ta tid. Det är klart att det handlar om andas. Det som du var inne på före, Chris. Det tar lång tid varje fast situation och det kommer se det här också. Jag skulle vilja ha mer löpningar runt omkring. När Blackstenius går upp och tar den kampen. Titta på Hurtigs position. Var är Rolfö? Står och väntar. Ställer sig runt omkring. Mycket närmare varandra. Komma in med fart. Chansa lite mer i straffområdet. Tycker inte det är maxlöpningar in i straffområdet på det sättet som gör att Sverige kommer luckra upp det irländska försvaret just nu. Little John som springer ut. Även Quinn har fått sin smäll i ansiktet. Måste ändå berömma Irland för den insatsen Irland gör. Vi pratade om det i början av den här sändningen att fotbollen har breddats på damsidan. Att det är flera länder som börjar ta plats på fotbollskartan. Irland är definitivt en sådan med tanke på hur det gick mot Finland tidigare i det här kvalet också. Irland gör det bra och förtjänar beröm. Det gör den definitivt. Och så har jag inte skapat så mycket som vi var att se dem. Även om två ribbskott ändå. Men utifrån deras förutsättningar, de står upp på ett bra sätt. Och som sagt, det underlättar när man får det målet med sig. Tydlig förändring är också att Hurtig har klivit ut mer till vänster som ytterforward. Rolfö till höger, vill man ha in Rolfö och hennes vänsterfot. Det är alltså inte två på topp som det var lika tydligt med Hurtig och Blackstenius i första halvlek. Med den där djupledsbollen.
bollen når Payne. Hon har en otacksam uppgift den här tjejen Payne, men oj vad hon löper för det här laget. Hon rör inte bollen många gånger, men många löpningar, långa löpningar. Ja, hon har orsakat smärta vid ett par tillfällen för det svenska försvaret Payne. Som till vardag spelar i Florida State University, 25:e landskampen. Lindahl ropar och får också bollen, litar de på varandra i försvaret. Så de kan sätta fart på spelet här då i Sverige. En ovan situation, en lärorik sådan för Sverige. Andersson. Sen är det oerhört trångt inne runt Aslani där. De måste dra isär irländskarna och inte spela för mycket mellan här. De hittar ut på glas där, då måste de börja flytta på sig. Hurtig som möter där också, kommer också löpandes in mot centrala delarna av straffområdet. Och där är hon lite vassare när hon börjar så att säga centralt. Nästa inlägg då. Och Brosnan igen. Fortsätter att vara säker, släpper inga bollar överhuvudtaget, inga returer. Och gjorde ju en fin, fin räddning tidigare när Angeldal sköt. När bollen sen gick i ribban. Ja, uppträder stabil tycker jag, framförallt i luftrummet. Ta bort de bollar som behöver tas bort och fortsätta de som behövs. Vi ser om Sverige har en högre press nu. Kommer ett par spelare löpandes mot bollhållaren. Seger. Gerhardsson som ropar fortsätt Hanna. Fortsätt Hanna ute på högerkanten. Där ja. Glas igen. Rolfö. Aslan är spelbar. Lyftning in istället mot Blackstenius. Oj. Oj, vilken möjlighet. Bra spelat där i det anfallet av Sverige. Och det där är ett superläge för Blackstenius. Ja, jag lockar dem på ett väldigt bra sätt. De är där vänsterfoten. Hon sätter in den med sån kvalitet, Rolfö. Och Blackstenius, den måste hon göra mål. Styra ner den. Det som forward i det läget. Hon kommer upp bra. Den måste ner marken. Ja, det är ett svagt avslut av Blackstenius. I utmärkt läge. Och strålande gjort av Rolfö. Ja, det är det som är intressant av Rolfö till höger som hon går nu. Att få den där vänsterfoten inåt i planen. Det där ska Sverige göra mer utav. Använda Hanna Glas och John Andersson. Spela ut den, ha tålamod, locka över irländskarna. Och sen attackera centralt. Bra. Aj, jättefin öppnande boll här och för Sverige. Rolf in och bakåt. Där fanns Aslani. Angeldal skjuter. Jättefin passning längs kanten utav Hanna Glas. Jag tycker den där passningen är rätt. Här tycker jag... Jag förstår Ivan utav Angeldal. Kanske skulle tappa Danas beslut, men det är väldigt lätt att sitta här och säga det när man får den där rullaren tillbaka. Man blir så sugen på att sätta dit den. Byte i Irland som genomförs. Och det är nummer 14 Payne som ska utgå. Ersätter det gör nummer 7 Kiernan till vardags i Liverpool. 25:e landskampen för hennes del, 4 mål har hon gjort. Kiernan. Ja, ska de stå emot Sverige här? I Göteborg, Irland har alltså 1-0. Det räcker med ett mål, det räcker med en poäng för Sverige för att vara VM-klara. Det är allt som får vinna matchen.
Uffe. Rolfö igen, Simon tar initiativ. Ja, det är bra. Och det är exakt så där som Hurtig vill komma löpandes in, återigen centralt in i straffområdet. Rolfö med framspelningen. Sverige har nu skapat en handfull öppna lägen i den här matchen, men utan mål. Ja, det är ett identiskt anfall med föregående när Blacksterius missade. De lockar, håller i den, har tålamod på kanten och sen Rolfös vänsterfot är magisk. Lite svårare för Hurtig än vad Blackstenius hade förut. Nu kommer med hastighet som hon gör. Men med hennes huvudspel, samma där. När bara träffar mål. Andersson. Djupledsbollen är ämnad för Hurtig. Har Fahey mot sig. Och hörna då för Sverige, fjärde i ordningen. Upp naturligtvis med Magdalena Eriksson och Amanda Ilestedt. Två spelare som håller världsklass i spelet i luftrummet. Väntar med de där två bytena. Nu kommer ingen byte. Nej, framförallt. Håll koll på Ilestedt. Första stolpen. En rad svenskar som är placerade framför målvakten Brosnan. Och ny svensk hörna. Brottom nu för John Andersson. Jag säger väl nöjd att de inte får en frispark. Nu ser det två händer i ryggen där på Ylönskan från Ylestedt. Stark igen, nummer 17 Finn vid den främre stolpen. Rolfö petar där och nu kommer de två svenska byten. Olivia Skog och Nathalie Björn tycker jag mig kunna se där borta på andra sidan. Hanna Glas ut. In då med Nathalie Björn, nummer 14. Till vardags Everton, 36 landskampen, fyra mål har de gjort. Ut också med Hurtig. Olivia Skog, Rosengårdsspelaren in, 97 landskampen, 12 mål har hon gjort. Och de får cirka 13 minuter plus tilläggstid på sig. Vi pratade ju tidigare i matchen om att Sverige brukar avsluta matcherna bra. Har tålamod. Och då kommer också resultatet till slutändan. Nu är vi inne i det skedet, i offside för övrigt, som det avblåst för där. Gerhardsson var inne på det innan matchen. Det viktiga är också hur elvan ser ut när man avslutar matchen. Inte bara diskutera startelva. De har gjort byten. Ska vi se hur de formerar det här svenska laget. För att inleda den sista jakten. Nathalie Björn till Ilestedt. Lindahl. Lugn och säker där Lindahl, uppe på 183 landskamper. Rolfö. Seger. Många som vill ha boll, en av dem är Olivia Skog som spelar in den här då. Jajamensan! Jajamensan! Aslani kvitterar i den 79:e matchminuten och just nu så är Sverige VM-klart. Ett oerhört vacker fotbollsboll. Angeldal, kvalitet på passningen. Skog sätter den på ett, lite på chans. Men titta på tekniken och kontrollen på Aslani. När hon får in den här på bröstet. Snabbt ner, sätter dit den med kyla och kontroll. Det där är artisteri och det är teknik på väldigt hög nivå av Kosovare Aslani.
Angeldal, Skog, Aslani 1-1. Sverige har kvitterat, där är vi nu. Hon har varit irriterad, nästintill förbannad över att hon inte har fått bollen. Varit irriterad på domaren. Spelar med en enorm vilja, nästan aggressiv här. Och nu får hon utdelning. Och det är så rätt att hon får göra det här målet. Kosovare, Aslani kvitterat till 1-1. Och det här innebär att Aslani har gjort 43 mål i landslaget, 160 under landskampen. Mer bollar nu framöver på henne, så till och med så att Sverige kanske kan vinna. Vilket anfall, Marcus! Ja, ah, så bra kvalitet på passningen också från Angeldal. Ingen luft, inte för mycket luften, utan en hård, distinkt passning i luften in i djupet. Bra löpning av Skog. Jag håller med om Aslani. Hon börjar lite återhållsamt, var väldigt noga med att ligga i sin yta. Sen blev hon lite förbannad, då började hon söka sig andra ytor. Ville ha mer boll, tycker mer boll. I andra halvlek tycker jag hon rör sig väldigt bra. Det är skönt att se att hon har den formen hon har trots en hel del skador. Det är frispark utdömt där för Kiernan och Irland. Det är så lätt också. Det ser väldigt enkelt ut när hon gör det här målet, Kosovare Aslani. Men det är inte enkelt. Hon kommer in med sån fart, så går in på bröstet och ändå har den kylan och bara sätta ner den. Det är så lätt gjort att ta i för mycket. Så det där är skickligt gjort. 1-2. 1-2-3. 12123 åskådare på plats i Göteborg, Gamla Ullevi. 1-1, Sverige har kvitterat. Jagar naturligtvis ett 2-1 mål. Irland tillfreds med den här, för deras del, bonuspoängen. Ja, snyggt. Klack där utav Rolfö. Angeldal. Seger. Se också att Angeldal är en spelare som kommer in med självförtroende. Och när hon har ett självförtroende, då vet vi också vilken kvalitetsspelare det är. Ja, men jag tror det var viktigt för henne att göra den här matchen mot Georgien med de här målen. Titta på det här först. Aslani. Oj, så de backar hem nu i Irland. Ja, också jobbigt mentalt nu för Irland. Nu gäller det att ställa om här. Och de såg den där tre poängen framför sig. De var där. Nu gäller det att slå vakt om en poäng. Angeldal. Nej, men Angeldal. Jag håller med dig. När hon hamnar rättvänd i den där ytan som hon hade där. Oerhört duktig. Jag har varit lite kritisk efter Portugal-matchen. Där jag tyckte jag såg en annan Angeldal som saknar lite självförtroende. Hon har inte riktigt det förtroendet i Manchester City. Men här har hon visat på den här samlingen att det kanske bara var en ingångsföreteelse. För då pratade du om Algarve Cup som Algarve Cup. Television. Exakt, som du och jag kommenterade. Hade en hel del felpassningar. Var inte lika spelbar. Försvann lite ur matchbilden. Men här tycker jag att hon har kommit in och tagit ansvar i den här andra halvleken. När Sverige så väl behövde det. Nästa lyftning. Aslan igen. Rolfö. Ute på kanten finns Nathalie Björn. Hon har ju ett utmärkt skott och det är en jättefin räddning där utav Rosnen. Jättefin räddning på ett utmärkt skott ifrån Rolfö. Ja, hon gör en toppenmatch, målvakten Rosnen. Kolla här. Ja, vi måste ha nästan två utav världens bästa vänsterfötter på den här planen. I Fridolina Rolfö och McCabe i Irland. Rolfös, jag pratar om det varje landskamp. Hennes träffbild med den foten. Hon missar nästan aldrig mål. Jag ska tillägga den att Nathalie Björn hoppar in som högerback i Sverige och tar det hand om högerkanten. Ja, spännande avslutningsminuter som vi får här. Sverige-Irland fortsatt 1-1. Ändå vilket landslag Sverige har när Angeldal och Rolfö är på bänken. Aslani. Aslani igen. Rolfö. Ska hon få ett skottläge? Återigen för sin vänsterfot. Seger. Vita finns på högerkanten. Centralt in istället för Rolfö mot 2-3 irländska. Hur ska det här gå? Det är tilltrasslat där nere på planen nu. Sverige återigen med bollen och Ilestedt.
ivrigt Sverige nu som förivrar sig där när det är 45 kvar. Men vilket mål vi får uppleva här på Gamla Ullevi. Angeldal, 22 Skog, 9 Aslani. Ja, just som sagt, kylan när de får ner den bollen Aslani. Kvalitet i passningen. Ja, det var ett härligt mål att se på. Bra fotbollsmål. En sak jag måste säga som jag inte uppskattar här, jag brukar inte gnälla på domare, men det är många gånger som någon tar så lång tid på sig här, irländskarna. Och hon sa till i början av den andra halvleken, men hon har inte varit konsekvent. Hon drar ut på tiden hela tiden. Och det här inkonsekventa, det uppskattar jag inte från kommentators position. Om du ska gnälla på dem i början, spelarna, så får du fortsätta med det. Annars har Sverige haft lite flyt när vi inte blev straffspark tidigare. Absolut, men maskan, det måste få konsekvenser, jag håller med dig. Du är inne på en faktor här, vilka möjligheter Sverige har att förändra matchbilder. Olika roller, olika kompetenser. Angeldal kommer in, bryter mönster, tar ansvar. Det är Skog som kommer in, ytterligare en inhoppare som spelar fram Aslani. Rolf har gått in och påverkar matchbilden. Inlägg kommer där mot Seger, skarvar rollen vidare. Och det här gör ju att Sverige, när de kör fast, kan få in helt andra egenskaper. Det är ju väldigt, väldigt spännande offensivt. Angeldal. Och det här är ett resultat som är allt annat än bra för Finland, som alltså tampas med Irland om den här åtråvärda andra platsen i gruppen. För just nu är alltså Sverige klart för VM-slutspelet om resultatet kvarstår. Caroline Seger får pris som bästa spelare här. Det är jubel uppe på läktarplats. Så populär Caroline Seger. Andersson då. Skog släpper den här bollen till just Seger. Här då för Sverige Aslani. Försöker kanske väggspela Rolf med ett alternativ till Nathalie Björn som lyfter in bollen. Men bara på täckande Fahey. Synd inte Angeldal eller Nathalie Björn startar löpningen när Rolf får den här passningen. För hon hamnar rättvänd och väntar och väntar och väntar att det ska komma ett överlapp. Det kommer inte. Andersson till Skog. Ilestedt med den där bollen ut på kanten. Rolfö fortsätter att utmana. Rolfö med det där inlägget. Brosnan är där. Ja, sett på det då den irländska hatten. Det är lite drygt en minut kvar av ordinarie matchtid plus tilläggstid. Det här är ett stort ögonblick för Irland som... Det står nu 1-1, en poäng på bortaplan mot världstvåan. Ja, det är en jättematch för dem. De pratade innan att de skulle åka ut och göra så bra de någonsin kunde naturligtvis. Och sen om de skulle få med sig ett resultat skulle vara väldigt, väldigt stort för dem. Det verkar ju nästan som de kommer att göra det. Det här är ju så här att Sverige ska göra några mål till med de målchanser de har haft i den här matchen.
Sätt press nu på Brosnan som inte kan ta den där bollen med händerna. Skickar ut den bara och det är då inkast för Sverige. Då är vi inne i den 90:e matchminuten. Det är också så. Mål förändrar matchbilder. Irland fick sitt mål precis när de behövde det. För de var slitna. Sverige hade dem rejält i brygga. Då de blev flygade på. Bollen. Där har det inte blivit någon avlåsning. Nickas undan utav Irland. Där kommer också John Andersson. Och en rensning igen den här gången från Finn. Skog. Då har vi kvar. Minst 3 minuter återstår. Ilestedt. Hinner Sverige skapa någon klar målchans till? Angeldal. Nathalie Björn. Aslani. Men annars vill ha bollen centralt. Seger. Skog. Hon provar skott mot den bortre stolpen. Ja, vi vet att hon har ett bra skott. Men det var lite väl optimistiskt det där. Ja, Sverige hade en bra upprullning på gång. Jag skulle föredra att använda sig av inläggsspelet. John Andersson, Nathalie Björn har väldigt stora ytor på varsin kant. Jag förordade att spela centralt i första halvlek, men nu har de lockat in irländskarna. Använd kanten de sista minuterna, sätt in bollen i offensivt straffområde. Se vad som kan hända där inne. I luftrummet där, Caroline Seger. 2 minuter kvar. Ja, hon vinner så mycket bollar in i mitten. Andersson. Skog gestikulerar, får också bollen. Andersson är spelbar centralt. Skog letar efter inläggsläge. Magdalena Eriksson istället. Aslani missar där. Repareras upp av John Andersson. Aslani igen. Eriksson. Nu kommer inlägget. Andra bollen till Angeldal. Nathalie Björn, 1:30 kvar till Seger. Se om hon kan utmana här då, letar kanske efter läggspelsalternativ. Det är bra spelat av Rolfö, en som försöker att placera in den här bollen. Det är ett bra anfall. Ja, jag gillar det. Det är just tajmingen, den där sista passningen. Det är inte riktigt där, även om Aslani kommer in med fart. Rolfö får den. Man skulle vilja ha en upprullning och släppa ut den på kanten i det läget. Nästan som ett handbollsanfall hade blivit när Rolfö tar avslutet. Men det är klart på den vänsterfoten Rolfö har. Då ska de skjuta mycket. Irland är på väg mot en nästan till sensationell poäng här på bortaplan. En oerhörd insats av Irland. Och Sverige har ju skapat tillräckligt med lägen för att göra mer än ett mål. Aslani. Angeldal. 30 sekunder kvar. Ska det bli en sista chans? Ja, bollen kommer in där till Rolfö. Rolfö misslyckad djupledsboll där mot Blackstenius. Angeldal. Rolfö. Som nyss hade det där jätteskottet. Åh, det där ska väl vara frispark. Blåser hon för frispark. Och det sista som sker i den här matchen är en frispark för Sverige i ett högintressant läge. Och det är vågat det där utav Fahey i Irland i det här läget av matchen. Nej, man får inte gå in på det sättet. Det är bara stå upp i den där ytan. Får inte ta den chansningen som hon gör där. Men det där handlar om när man är riktigt trött. Man är uppe i varv. Ja, du. Seger. Rolfö, Aslani, Skog. Många goda alternativ. Vem blir det som skjuter? Angeldal är där också naturligtvis. Det är Angeldal och Rolfö som är kvar. Och där är det sista som sker i matchen. 1-1 eller 2-1. Angeldal eller Rolfö. Det känns som högerläge för Angeldal. Ja. Tack för att jag ställer upp nu då. Det ser ut så. Lite långt avstånd, tror jag. Angeldal går fram. Stegar för 2-1. Och matchen är slut. Det slutar oavgjort 1-1.
Och det positiva det är att Sverige är klart för VM-slutspelet nästa år. Och Irlands dröm lever i allra högsta grad. Sverige får med sig 1-1 och det är det som behövs. Vi börjar med den irländska insatsen. Det är för deras del en mycket, mycket bra prestation. Ja, men det är det. Och de fick det där målet så viktigt utav McCabe. Okej, det blev en styrning på det, men de fick med sig den energin. För de var illa ute i första halvlek, sista delen där. Sen är det nummer 10 i Irland, tycker jag, O'Sullivan. Det är hon som jublar högst efter poängen. Det är några som gör en riktigt stor match i det irländska laget. De är väldigt, väldigt glada. De står upp på ett bra sätt. Svenska insatsen. Ja, men jag tycker stundtals första halvlek som var inne på var riktigt bra. Framförallt slutet innan målet för Irland. Sen tycker jag det blir väldigt trångt i andra halvlek. De blir lite stressade. Men sen byterna. Rolfö, Angeldal. De kommer in och verkligen sätter färg på det. Aslani, oerhört bra match och seger som alltid. De svenska spelarna och också ledarna samlar ihop sig där i en ring. Och det är en mängd av spelare som är glada naturligtvis när Sverige har kvalificerat sig till VM-slutspelet Australien Nya Zeeland 2023. Fick du en attack där eller? Nej, jag fick en liten hostattack, jag pratade för mycket där. Men det var rätt roligt att se svenska laget, för de var lite irriterade och arga på att de inte får med sig segern. Fick de påminna varandra, vänta nu, är VM klara, det är rätt okej. Så är det, för Sveriges del så återstår det en match i VM-kvalet och det är mot Finland lite längre fram det här kalenderåret. Det återstår också match mot Brasilien, EM-slutspelsgenre. Och sen så är det EM-slutspelet här på Sveriges Television. Det ska bli så underbart att få följa det Europamästerskapet.